Hallå! Det är tennisveckan i Båstad och vi är på väg dit. Där är lite grejer jag skulle vilja visa er. Som man kan unna sig om man tjänar lite mer pengar. Vilken bil man vill då. För 2 år sedan bestämde jag mig för att jag ska ha 10 miljoner tillgångar samma år som jag fyller 30. Nu har jag kommit en bra bit på vägen. Och det som tog mig någonstans, som verkligen satte fart på min ekonomi, var i fastigheter. Jag gick hemikring efter att jag lagt ner butiken och så dök upp en fastighet som var till salu. Det var kronofogden som skulle sälja den här fastigheten. Och jag föll för den direkt på något vis. Jag visste att det skulle kunna bli riktigt bra huset och det skulle kunna bli riktigt bra ställe att bo på. Och då visste jag inte om jag köpte det för att jag skulle bo där eller vad. Jag hade bara någonting som sa att ja, men det här är nog bra. Och då ville jag ju gå in och göra affären, men när man ska gå in och göra fastighetsaffär då, speciellt den första. Men även när jag har haft samma problem senare, det är att man ställer sig inför ganska mycket motsättningar. En av dem som var nästan störst för mig, det var ju, jag hade känt en väldigt rädsla att misslyckas. Livrädd att någonting skulle gå fel, att jag skulle bli skuldsatt och inte kunna betala, att någonting skulle spåra ur. Och det är nog fler än jag som känner det. För jag tror det är ganska vanligt där, om man är A och vill till B. Det kanske är A idag, jobbar som vanligt och går och drömmer om att dra in lite mer pengar och sådär. Och fastigheter är något som ni vet andra tjänar pengar på. Det är en bra bransch, där finns mycket pengar. Om ni då vill från A till B, så är pilen emellan, den är ju liksom lite det hacket och det är motsättningarna. Och då som jag var inne på, min största motsättning, det var det att jag var ju livrädd att misslyckas. Jag ville verkligen inte, det fick ju inte gå fel. Jag skulle aldrig kunna med och misslyckas sådär. Jag visste att folk skulle skratta åt en, att de skulle, ja, ni vet, det är hopplöst det där. Men jag kom på en grej då. För jag höll på att harva och ville få igenom. Visste inte hur jag skulle göra och hur jag skulle komma vidare. Det jag kom på, det var att kunskap om fastigheter, det tog ju bort min rädsla för att köpa och äga fastigheter. För det jag gjorde då när detta hände, det tog ju liksom ett par månader innan det var aktuellt att gå på auktionen. De säljer ju Kronofogdens hus på auktion. Och sådär. Så jag hade ju rätt mycket tid på mig. Och jag läste då. Jag bestämde för att jag skulle lära mig om hus. Och då går jag inte och läser en jävla kurs på universitetet om fastigheter eller något sånt där. Utan då letar jag upp böcker. Från gubbar som tjänat miljoner på fastigheter. Jag har Donald Trump och jag har Robert Kiyosaki och så vidare. Det är alltså stora fastighetspampar. Riktiga mäktiga män som har tjänat miljarder på fastigheter. För de är ju skitbra på det. De har skrivit böcker om hur de har gjort det och deras tips och deras råd. Så jag läste och läste och läste om förebilder jag hade då. Och
när jag hade läst tillräckligt mycket så kände jag att jag kunde tillräckligt mycket om fastigheter. Och då bara försvann rädslan för att köpa fastigheten. Och rädslan för att misslyckas. Det liksom bara trillade av mig, för att till slut så... Jag visste så mycket och jag hade så många idéer i huvudet på hur jag kunde lösa eventuella problem som dök upp på grisen. Så det bästa sättet, tveklöst, att komma över rädslan att våga köpa en fastighet eller att våga göra en affär, det är att skaffa kunskap om den. Och när jag väl hade kommit så långt som till att skaffa kunskapen och rädslan var över, så gick jag vidare och så köpte jag fastigheten. Och det var ju det bästa jag gjort i hela mitt liv. För bara där så förvandlades min ekonomi och mitt liv från en lat slashas till någon med ett fint hus som jag dessutom kunde låna upp, för att det var så, jag köpte det ju billigt. Affären var ju bra, det var därför jag blev sugen på det. Låna upp det, renoveras, det blev jättefint, så jag bodde ju liksom väl så bra som mina föräldrar och hade hög standard på alltihop. Och sen efter något år då, eller halvår, år, det var inte så länge, så dök det upp ett hus till likadant. Fogden igen, kronofogden hade tagit ett hus som skulle säljas. Och jag är inte kall och ond så jag tycker det är bra att köpa kronofogdens hus, för det drabbar någon, men om man vänder på det, så den som blir av med sitt hus och får det tvångsförsäljning till tvångsförsäljning får ju ändå inte mer betalt än vad högsta budgivare är. Och jag har varit högsta budgivare 2 gånger, då är jag ju den som har gett honom mest pengar för huset, och så till vidare. Det är ju bättre, för hade inte jag varit det så hade jag fått mindre pengar av någon annan som bjöd på huset. Jo, och då dök jag upp ett hus till. Och då gjorde jag en annan grej som förändrade min karriär ganska mycket. Då bestämde jag mig för att det är fint hus jag bor i. Det borde man kunna hyra ut ganska dyrt eftersom det är så fint. Så jag provade att lägga ut en annons. Och bara på 2 dagar så hade jag 30 namn på en lista med folk som ville hyra mitt hus. Jag gjorde alltså en vinst på 6 000 kronor i månaden. Varje månad. Och det betalade ju ägandet av det nya huset jag hade köpt, plus att jag kunde renovera för ett par tusen varje månad som jag hade över. Så till slut så var det andra huset också i bra skick. Det hade 2 hus i bra skick. Och då dök det upp ett hyreshus och sen så... Tjup, tjup, tjup. Så blev det större, större, större. Utöver rädslan för att göra en fastighetsaffär så finns det ju ytterligare ett par motsättningar man behöver tackla och som är bra att jobba på. Och jag har skrivit ett eget dokument nu. Som jag vill att ni ska... Jag tänkte ge det till er först, men det är aldrig kul att ge bort det, för folk värdesätter inte saker de får. Så jag bestämde mig för... I princip allt jag skriver nu kommer jag ta 1 krona per sida. Och det är fina dokument. Jag lägger mycket, mycket tid på det. Och jag har som sagt läst, alltså jag vet inte om det räcker med 100 000 sidor om fastigheter. Jag har läst så jävla mycket. Och så sätter jag ihop dokumenten. Och så har jag en mamma som jobbar med språköversättning. Hon har till och med hjälpt till. Jag har en kopia här. Hon har till och med varit och rättat i det. Så ni får en renskriven, jättefin kopia. På pdf. Så jag skrev ut den och läste den och läste den igen. Och i det här dokumentet så har jag skrivit då. Alltså alla de motsättningarna jag själv har stött på. När jag köpt mina första hus och mina andra hus och mina tredje hus. Och i princip än idag när jag köper hus. Och så har jag skrivit hur jag tacklar dem. Hur jag arbetar mig förbi dem. Och hur jag tar mig vidare liksom. Hur jag ser till att få affären i hamn. Och det är lite filosofiskt och det är lite djupt och det ligger, men alltså det mesta är väldigt konkret, så läs det här så har ni liksom, i detta står egentligen allt ni behöver veta för att börja göra fastighetsaffärer. Det är kort, det är 20 sidor, jag tar 1 krona sidan, det är 20 kronor. Så jag vill att ni köper detta nu och läser detta och sen skickar feedback till mig och skriver vad ni tycker och tänker, om ni har med samma problem som jag, om det här hjälper er, om ni kommer igång. Så ska ni få mer. Och det är som sagt inte bara mina personliga anekdoter, utan här är också information från alla böcker jag läst. Det är liksom, det är en katalogisering av all kunskap jag har skaffat mig utifrån. Så köp och läs! Moi je joue. Moi je joue, je joue contre joue. Je veux jouer, je joue contre vous, mais vous le voulez-vous? De tout cœur, je veux gagner ce cœur à cœur. Vous connaissez mon jeu par cœur, alors défendez-vous. Sans tricher, je vous le promets. J'ai gagné, tant pis c'est bien fait, vous êtes mon jouet. À présent,
Ce ne sera plus vous, mais toi. Et tu feras ça, t'apprendras n'importe quoi pour moi.